Nu ska jag gå igenom hur man deriverar polynom, hur man deriverar rotuttryck och hur man deriverar bråk. Vi börjar med polynom. Ett polynom är ett sammansatt uttryck. Till exempel skulle vi kunna ha sammansatta uttrycket f av x är lika med 2x upphöjt till 3 plus 5x plus 7. Det består av flera termer. När man ska derivera ett sådant sammansatt uttryck så deriverar man varje term för sig. Om vi alltså skulle derivera f av x nu. F av x var ju 2, x upphöjt till 3 plus 5x plus 7. Och så f prim x, derivatan, blir då. Då tar vi den här först. 2 gånger, flytta ner exponenten, gånger 3 gånger x upphöjt till 2, minska exponenten. Plus, och så tar vi den, 5 gånger 1 gånger x upphöjt till 0. Flytta ner exponenten 1 och minska exponenten. Plus, och så sista. Och när man deriverar en konstant så blir det 0. Om vi nu ska förenkla det här så får vi att f'x är lika med 2 gånger 3 är 6. X upphöjt till 2. Plus 5 gånger 1 är 5. X upphöjt till 0 är 1. Plus 0. Så hela det deriverade uttrycket ser nu ut sådär. Så att derivera ett polynom, ett sammansatt uttryck, är inte mycket svårare än att derivera ett enkelt uttryck. Man gör varje del för sig. Nu ska vi försöka derivera roten ur x, 1 genom x, tredje roten ur x och 1 delat på 3x upphöjt till 2. Alla sådana här som ser lite struliga ut ska vi skriva om. På formen som passar med den tidigare deriveringsregeln. Vi ska skriva om den på formen k gånger x upphöjt till n. Vi måste alltså skriva om dem som en konstant gånger en potens. Om vi börjar med exempel 1, då har vi f av x är lika med roten ur x. Roten ur är samma sak som upphöjt till en halv. Så då skriver vi om det som x upphöjt till en halv. Nu står det här uttrycket som den här formen. Vi har x upphöjt till någonting och en konstant. I det här fallet 1 då. Om vi nu deriverar det här, då får vi f'x är lika med. Flytta ner exponenten. En halv gånger x. Minska exponenten 1. Då har vi ju en halv minus 1. Det blir minus en halv. Egentligen skulle vi kunna svara så här. Men vill man skriva det på snyggaste sätt så skriver man nu så här. 1 delat på 2. Vi vänder på bråket så att det står på andra hållet. Gånger. X upphöjt till minus är ju 1 delat på. Och då blir det 1 delat på x upphöjt till en halv. Och det är samma sak som 1 delat på 2x upphöjt till en halv. Och vi kan ju faktiskt också skriva om det här tillbaka till roten ur om vi vill. 1 delat på 2 roten ur x. Det här är ett okej svar. Det är ett helt okej svar. Och det är ett helt okej svar.
Det här är på potensform. Det är en något enklare form. Och det är den enklaste form om man vill säga så. Båda de är helt okej också. Exempel 2. Då tar vi att f av x är lika med 1 delat på x. Om vi har delat, det är ju då vi har en negativ exponent. Och här har vi x upphöjt till minus 1 egentligen. Eftersom här har vi ju egentligen en etta. X upphöjt till 1. Då deriverar vi den med samma regel som förut. Flyttar ner exponenten, minus 1 gånger x upphöjt till en mindre exponent. Minus 1 minus 1 är minus 2. Så förenklar vi det. Minus 1 gånger negativ exponent. 1 delat på x upphöjt till 2. Och nu kan vi skriva upp de här. Minus 1 delat på x upphöjt till 2. Så man kan svara så här i potensform. Eller så här, enklaste form. Exempel 3. Då har vi f av x är lika med tredje roten ur x. Måste först skriva om det på potensform. Tredje roten funkar precis som vanliga kvadratroten, fast det blir en tredjedel istället för en halv. Så vi har x upphöjt till en tredjedel. Fortfarande samma regler. F prim x är lika med. Flytta ner exponenten. En tredjedel gånger x. En tredjedel minus en hel blir minus 2/3. Här skulle vi kunna vara klara om vi vill. Eller så kan vi skriva om det så vi får 1 delat på 3 gånger. Vi har en negativ exponent så vi får 1 delat på x upphöjt till 2/3. Och så kan vi förenkla det en gång till. Då får vi 1 delat på 3x upphöjt till 2/3. Här skulle jag stanna. Det funkar hur bra som helst att svara så här. Men man kan också skriva det som 1 delat på 3 gånger. Byta ut den här delat på 3, som är faktiskt en tredje rot, mot just tredje roten ur x upphöjt till 2. Den här är inte särskilt viktig att kunna. Den principen behöver ni inte kunna. Men hit ska ni kunna ta det i alla fall. Att byta ut minus mot delat och skriva ihop råken. Sista exempel. Exempel 4. Då har vi att f av x är lika med 1 delat på 3x upphöjt till 2. Om vi ska skriva den i potensform så börjar vi med att dela upp det här i två bråk. Den ena med 3, den andra med x upphöjt till 2. Du får 1 delat på 3 gånger 1 delat på x upphöjt till 2. Så får man göra när det är något sammansatt i nämnaren. Därför att gör vi den här multiplikationen, bråkmultiplikationen, så får vi 1 gånger 1 och 3 gånger x upphöjt till 2. Så länge ni ser till att nämnaren och täljaren båda stämmer så funkar det jättebra att dela upp dem. Och då får vi, om vi ska skriva det potens, blir fortfarande en tredjedel gånger. Det är en delat, alltså en negativ potens. X upphöjt till minus 2. Nu har vi den på den formen. Så nu deriverar vi. F prim x är lika med. En tredjedel blir kvar. Gånger. Flytta ner exponenten. Minus 2. Gånger x. Minska exponenten med 1. Minus 2, minus 1, minus 3. Och så förenkla. En tredjedel gånger minus 2. Minus 2/3. Gånger x upphöjt till minus 3. Skriv tillbaka till delat. Minus 2 delat på 3. Gånger 1 delat på x upphöjt till 3. Minus 2. Minus 2 gånger 1. Delat på 3x 3. 3 gånger x upphöjt till 3. Samma som förut. Ni hade kunnat svara så. Eller ni kan svara så här. Båda går bra. Det här är potensform. Det ser kanske lite rörigt ut. Men principen är precis som förut.
Flytta ner exponenten. Minsk exponenten. Det krångliga är bara att komma ihåg att roten ur blir ett block. Och delat blir negativt.